Först gav de sig på muslimerna. Men jag höjde inte rösten, för jag är inte muslim. Sen gav de sig på romerna. Men jag protesterade inte, för jag är inte rom. Sen gav de sig på feministerna. Men jag sa inget, för jag var inte feminist. Sen gav de sig på de homosexuella. Men jag är inte homosexuell. Sen gav de sig på mig. I förra valet avstod över 1 miljon svenskar från att rösta. Passivitet ger plats för rasism och intolerans. Höj din röst den 14 september.